Okay. Schön. Jetzt muss man ein paar Swing. Ja, da bleibt der nur eins. Dann mein Blatt. Kommer du plötsligt lite snö ut under. Ja, jag håller på honom så kommer det att vara varm och smälta lite grann. Det blir den vägen där. Lätt nästan av sig själv. Okej. Okay.